Under onsdagsförmiddagen har man i riksdagen debatterat de så kallade säkerhetszonerna eller visitationszonerna inför det att man senare under dagen ska hålla en omröstning och ta beslut om de omtalade ändringarna i polislagen som kommer krävas för att få igenom den här typen av insats. Och jag sitter här nu med Katja Nyberg i studion, riksdagsledamot och polistalesperson för Sverigedemokraterna. Du har ju deltagit i dagens debatt där du argumenterade för det här, ja, den här nya lagen, helt enkelt. Kan du beskriva vad den egentligen handlar om och, och vad, vad kommer den inbära, innebära i praktiken? Det här är ju ett, ett ytterligare verktyg till polisen att, att komma till bukt med den organiserade kriminaliteten. Och... Men det ska vara tydlig med att det här kommer inte vara något som löser problematiken utan det här är ju en liten liten del i liksom det hela biten som vi behöver ge polisen för att de ska ha möjligheter att kunna jobba mer effektivt. Och... Och det här är ju även något som polisen har sagt att de, de behöver för att dagens lagstiftning är inte tillräcklig och att göra de här visitationerna. Den är luddig, det går att göra visitationer men den är lite för krånglig lite för luddig. Så att det här kommer underlätta för poliserna att göra visitationer i de om områden där, ja, där, där, där man anser att det finns behov av det. Mm. Och vilken skillnad kommer den här lagen att göra rent konkret för polisarbetet? Ja, Dels så kommer det att underlätta den polisiära delen. Det kommer minska risken för att polisen ta felaktiga beslut. För som jag sa innan så är det lite svårt att veta exakt och det är lite otydligt för det behövs en konkret misstanke för att kunna ändå göra en visitation. Du behöver hitta någon form av misstanke. Men Syftet med de här zonerna är ju inte att vi ska få upp antalet visitationer. För det är något som oppositionen verkar driva, att de tar det som en effekt. Att antal visstationer, antal beslag av vapen, sprängmedel, att det är det som kommer visa resultatet. Men syftet är ju att det här ska vara en säker zon, alltså en säkerhetszon. Så att i och med att den här möjligheten ges inom det här avgränsade området för poliser att göra visstationer på, på den som de anser då att de behöver göra en visitation på utifrån Ja, tid, plats, eh, och, och person och omständigheter. Eh, så förhoppningsvis kommer ju det minska att man inte tar med sig vapen, tar med sig sprängmedel in och på det sättet kommer det bli brottsförebyggande. Så att det blir alltså en, en säker zon för de som bor här. Eh. Och det är det jag tror man måste poängtera. Det handlar inte om att priserna ska göra fler visitationer utan det är snarare tvärtom. Att de inte ska behöva göra visitationer utan det ska vara, man ska känna att här inne är det ingen att ta med sig sådana här saker in för då är det risk att jag blir visiterad. Och hur kommer det här påverka vad ska man säga, rättsväsendet i, i allmänhet? Jag tänker på resurser och så som då kommer krävas för den här typen av polisnärvaro. Och Kommer det bli en stor skillnad? Ja, det där är ju något som polisen självklart måste ta beslut om. Men tanken är ju kanske inte egentligen att det behöver mer resurser utan det ska ju vara att det ges en möjlighet för polisen att göra visitationer mer i, i det här området för att det finns en påtaglig risk för sprängningar och skjutningar. Så att man tar ju inte ett beslut om att göra ett, ett område till en säkerhetszon godtyckligt, utan det ska ju finnas en påtaglig risk. Vilket också är ju, det är ju inga småbrott man pratar om, utan det är ju sprängningar och skjutningar. Och det här är ju för att det inte ska finnas risk för att, att det kommer oskyldiga människor till skada, eh, som det gör nu i de här områdena. För att de flesta som bor där är ju bara vanliga människor som vill leva sina liv, med, med risk för att de går ut idag eller deras barn går ut, att de blir skjutna, eh, skadade, kanske till och med dödade. Men en kritik som kom från oppositionen i debatten nu i förmiddags var att det här riskerar att skapa diskriminering och rasprofilering. Mm. Vad, vad svarar du på det? Ja, det här är ju någonting som oppositionen driver på och samtidigt så säger man ena stunden att det finns risk för det för att det finns tecken på att det förekommer inom polisen och sen säger man att nej, vi, vi har ändå förtroende för polisen. Så att det, men, men de framför ju ändå den här kritiken och jag vet ju av egen erfarenhet att svensk polis är inte rasistisk, är inte diskriminerande. Sen finns det såklart enskilda fall, det finns det överallt. Men rent generellt, nej, det finns inte. Och, och vi behöver ge stöd till polisen att genomföra de här alltså åtgärderna som behövs -"så att vi ska komma, komma till bukt med den här kriminaliteten istället för att på något vis eh, få dem att framstå som att de kommer att använda, använda det här i ett helt annat syfte. Att, att diskriminera människor, eller etnisk pro, prof, profilering till och med har man, har man gått ut med. Så att, eh, Ja, Nej, det, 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 det stämmer inte. Utan det är, svensk polis är, är inte rasistisk. Och det är, vi har en väldigt bra poliskår. en av världens bäst utbildade poliser. Man har även förtroende. 72 fick man när man gjorde en undersökning gällande samhällsinstitutioner. Så att, och det är liksom den högsta, den högsta liksom nivån där. Samtidigt finns det ju röster då som menar på att de har svårt att se att det kommer vara säkerhetszoner i Danderyd och, och eh, på, på Östermalm. Hur, hur ja, och det Ja, och är det så att det behövs där, då kommer det ju bli där också. Men det här är ju där, på de områdena, som det behövs. Så att det, det, det är ju självklart. Alltså, och det handlar ju inte om vilken, vilken plats det är, utan det är där det finns en påtaglig risk och där kommer man ha de här säkerhetszonerna. Och sen då att det blir, de flesta kommer bli utanför utanförskapsområdena, ja det är ju för att det är det där problemen finns. Och då för att de ska kunna få en tryggt... de boende i det här området ska kunna känna att de har... de känner sig trygga som de gör kanske på Östermalm eller Danderyd. Då behöver vi ha en säker zon där för att, för att se till att de här människorna där också kan känna sig trygga. Skulle du säga att det blir ett problem att, att prata om diskriminering här som kritikerna gör. Alltså när vissa invandrargrupper uppenbarligen även är överrepresenterade i brottsstatistiken och när det kommer till gängkriminaliteten. Ja, och för mig det är egentligen, det egentligen en icke-fråga. För att är det så att det är en viss typ av människor med en viss typ av invandrarbakgrund som ingår i, de här, i den här kontexten, ja då är det så. Det är för mig inte det diskriminerande, utan det är fakta. Om, om det är ett problem där... Jag tittar, jag bryr mig inte om hur de ser ut eller vilka de är. utan Är det de här individerna som uppträder på ett visst sätt? Är, har, de umgås i kriminella nätverk. Man misstänker att de har vapen på sig eh, eller de har kört fordon som kanske har sprängmedel eller vad det nu må vara. Ja, då får man göra visitationer och i på de här individerna då, oavsett var de var men det är kommer alltså, ifrån. Men det är alltså faktorer som kritikerna då tycker att polisen ska bortse ifrån? Eller? Nej, alltså de, rädslan är ju att polisen kommer använda det här, alltså för att de kan ju göra att det blir liksom subjektivt, att de kan använda det här då för att visitera människor med en annan etnicitet eh, eller hudfärg. Eh, och det är väl det de uttrycker en, en farhåga om. Men för mig känner jag att det är befängt att, att det skulle vara så. Jag vet ju själv hur svensk polis jobbar och hur duktiga och kompetenta de är. Eh, så att jag, jag tycker det, det är snarare oroväckande att, att den här debatten förekommer. Att man på något vis försöker få svensk polis att framstå som, som rasistisk. Mm. Eller en risk för att de ska vara det. Eller Det blir ju till och med att de ska framstå som det är idag. att det skulle vara ett problem och att det kommer bli ännu värre i och med det här. Ja, socialdemokraten Mattias Vepsä tyckte ju att ni på högersidan missar helheten i problemet. Lagar skapar mer misstro gentemot polisen och att det är mer sociala insatser som krävs, enligt honom. Vad, vad tänker du om det? Ja, det är klart och det ena utesluter inte det andra. Som jag sa innan, det här kommer ju inte att vara det som löser hela problematiken. Det är, liksom en, det är en liten del i det här stora pusslet som vi behöver jobba med. Vi behöver jobba med andra so, sociala liksom delar, skola, förskola, alla de här delarna som måste såklart samverka och myndigheter som behöver samverka och så. Men, men vi jobbar ju utifrån... Vi, måste ju, vi kan inte göra allt på en gång, utan nu gör vi det här och sen får, gör vi andra delar parallellt. Så att, eh, det, det blir en väldigt luddig kritik tycker jag när man försöker att kritisera det som att bara för att vi börjar jobba med säkerhetszoner nu och, och har ett förslag om det, att vi då bortser från allt det övriga. Nej, det gör vi inte. Utan nu, nu är det här vi, vi behöver få ordning på det här kommer att underlätta för polisen i sitt arbete. Flera remissinstanser, bland annat Institutet för mänskliga rättigheter, anser att lagen har pressats igenom för fort och att de själva inte har fått den tid som krävs för att kunna granska förslaget. Vad, vad säger du om det? Har det gått för fort? Nej, jag anser inte att det gått för fort. Det här är en problematik som vi har vetat om, som har funnits, som finns. Och det här är ett ytterligare verktyg till polisen. Det är sunt förnuft. Eh, det finns lagar som vi har pressat, i, eller inte vi, utan tidigare regeringar har pressat igenom mycket snabbare. Eh, och, eh, så att, ja, nej, jag, jag håller inte med där, utan det här är något som eh, det kommer hjälpa polisen ytterligare i deras arbete och, och det är en viktig pusselbit. Så att, eh, ja... Vi får hoppas på att voteringen går bra idag, men ja. det tror jag. Vi, så, att, så att vi får, vi, vi får igenom det här helt enkelt. och då, då börjar den att träda i kraft ja, precis. omgående, ganska Nu väntar alltså en omröstning ja. och ett eh, slutgiltigt beslut ja, exakt. Och, eh, om det här då förslaget ska mm. införlivas mm. eller inte. Hur tror du att det kommer att gå? Nej, men vi har ju majoritet. Så att, eh, det... Det borde gå igenom, om inte någon trycker allt för mycket fel. Mm. Men vad skulle hända då om det skulle röstas ner? Skulle man liksom, eh, omforma förslaget då? Eller lägger man ner ett sånt här ärende helt då? Eller? Nej, men det, det är ju inte aktuellt, utan det, det här kommer gå igenom. Det, så, så blir det, punkt. Mm. <laughs> tack, Katja Nyberg, ja. för att du var här och svarade ja. på mina frågor. Tack själv. Och tack för att ni tittar på Riks.